bad. Oh, dude, that's my fault. I save another. Jättemycket loot här, men det är en jävel som tar och går. En jävla magering, eller? Magintock. Ha sönder skiten, för fan. I håran så var min mikrok. Du ska flyga omkring. Jag kommer. Var du än gör, stryk inte. Det är nära på. Kommer. Är han efter det? Ja. Han är sjuk på dig. Den här kycklingen, vart tar han vägen? Stå bak i trä. Stå bak i mitt trä. Goloidkyling. Tror att jag hade isblockande. Tror du han skerad? Assassin. Nej. Hittar inte hans stuff. Ja, hans stuff tror jag, men det var skräp. Använda isblocket som man hela upp sig. Skrovet som våfflor. Fan, crossbow skjuter ganska god. Jag sparar att jag skjuter släpp, men jag vet inte vad det är. Inget med det. On my way. Okay. Enemy spotted. Fog is coming. Fog is coming. Need healing. Let's go. Ice Haven or the valley? Hello. The fog sets in. Sets in. Fogorna sätter i. Hur fan är det? Det är lugnt. För det täcker i... Oh. Det är lootat. Nej. Olootat place. Tycker vi också.
Video. Finns AI's block, kan du då? Gör du det? Jag kör burst build. Jag vet inte. Jag kör explosive, jag kör fireball och explosive flask. Skräns. Har du inte haft fel med ett bättre vapen? Jag har inte ens en matplatta. En chestinga plater. Inte ens en grå jävel. Danska. Oh. What is up? Legendar. Flygsak. Kommer någon till mig? En åt mig. Gör det. I mitt hus. Han är här inne i rummet, är det precis framför? Nej, nej, nej. Du kör också mage. Nu lägger du av upp. Nej, tar du sönder allt? Vad fan gör du? Jag behöver dem. Det var öppna lådor och bara smällde sönder allt. The fuck? Här har du en explosiv. Han är ute. Aj! Han är ute. Jag har inget hot. Jag har allt hot. En som jag lever så åkte jag allt hot mot. Gud för dig. Du måste ha. Han landade på mig och sen var hela mitt hot på botten. En millisekund var jag allt mitt hår på båten. Helt jävla sanslöst, säger jag. Nu bygger. Jag har inga goda vapen, så jag måste bli av med mitt jävla... Jag har inget att fighta han med, känns det som på nära håll. Fight, känns inte värt att fighta en warrior med jävla svär. Jag krökt mig en gång. Hans polare inte. Vi craftar något med det. Jag håller på att crafta en del till mig. Vad fan kan jag crafta vad man tror? Jävla skrapp i löv.
Yes. Rökt av gas. Wait. Fan vad gutt det är, gutt, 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 gutt. Gutt, gutt, gutt. Går vi till underpisset? Underpiss. Har ingenting att crafta på. Du kan craft, du kan gå dit och craft. Jag finns nog loot här på vägen. Jag skulle behöva craften till armor det. Jag har lootat. Det är någon under pisset. Ingen där. Här är det folk som forgar dock. I crossing. Kör där borta. Jag kommer ta damage. Vad var det? Från någon zon, men jag borta den här. Tio sekunder. Du är chill för fan. Du är chill. Hustler. Fullgear då, så du flyttar fram så carry upp det. Carry me bro. Du har en häst. Inga. Två stycken här med mig. Fuck. Ja, bakom dig, bakom dig. Där borta var han. Två år. Han var två. Två år sedan. Två mig. Kåken tror jag. Ja, nej, lila kåk. Tror båda jag. Är det en i den här? Ja, jag ser. Åh, han skjuter mig. En ny kåken här hos mig. Jag hörde en mage. Var är du? Ja, det är en mage bakom oss. Han hänger själv, där nere. Är det en warrior på mig? Jaha, vad var det? Det är mycket fight här omkring. Han kommer runt hörnet, han var typ 2 meter. Han står bredvid, han kastar yxor på mig. Han är precis framför dig. Känns som att det här jävla runes börjar så jävla skräp, känns det. Hänger du med eller? Du måste hålla ihop. Ta själv bara. Ja. En mage är precis framför mig, typ 2 meter på. Klara som fan. Det finns en legendar. Legendar stuffa. Det finns en platta här med. Legendar platta. Och de kommer hit, de kommer hit.
Han är jätteskadad, han är ingen HP alls. Jag är bara på doji nu. Det är ett par dojer där borta. Jag hittar dem. Slå på dojer. Max gear. Och det är stufet. Det är en guld i iceblock här. Om du vill ha det. Åh, gud. Låt mig. Vi måste över vår berg. Det är en warrior här nere uppe, northeast. Han är på berget, han är uppe. Han är jättelåg, hur låg som helst. Benlåg han är extremt låg. Man kan inte ha mer än ett år. Alla mina spelare sträffar honom, gjorde typ 3-2000 över. Jag åktar ner honom. Han är... Fan vad han springer. Var är han? Han är långt, inne i byn. Ett längst in i byn typ. Var jag åkte? Jag tror det är det vänstra huset. Någon lade sån där sensor. Jag tror han är där. Ja, ah, här är det en som springer gasarna. Två stycken. Åh, jag är nere. En mage här man. Ja. Mycket folk. Shit, jag har tagit mycket damage. Det var två andra, jag vet inte vad de tog. Ja, vad fan var de? Skulle behöva ta på dem. Jag fixar armor. Den är precis utanför. Han är under oss här. Ja, han är nere. Oh, han är låg alltså. Åh, oh, shit, är han bakom mig. Han bakom mig. Han är ute efter mig. Han är på mig. Det är sista. Var det sista? Ja. Den där yxan, fy fan. Alltså du borde inte gå och kalla.